Jag ska filma ju. Hela vår jul. Hej mamma! Hej hej! Men du, jag har inte gjort ordning med håret än! Okej. Hela vår jul. Ja. Fast inte, alltså inte hela tiden. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Sen när får hundar sitta på bordet? Morgon den 24. Ja. Japp. Bra. Och sen får du liksom filma upp och ner. Här är Elins outfit. Snurra. Ja, men du får inte ta. Jaha. Får du byta? Ja, nu ser jag mig. Hej, hej. Vad är det då? Börjar Kalle hämta snart? Mm. Det börjar om 10 minuter. Ja, 10 minuter. Ja, vad ska vi göra nu då? Vi ska titta på Kalle Anka. Okej. Det är bara några minuter kvar så vi måste gå till TV. Och vänta till Kalle Anka. Det är ju bara 4 minuter kvar. Nej, är det han som är julvärd? Nej! Som det ska vara. Och nu ska vi ta och titta på ett äreminne över den tid då färgglada rörliga bilder i tv-rutan var lika ovanligt som saffran. Här kommer Benjamins syrsa, Piff och Paff, som Arne ibland brukade kalla dem, och alla de andra i Kalle Anka och hans vänner önskar god jul. Yeah.
se sen när man öppnar. God jul, pappa önskar Stina. Och det är ett stort hjärta för jag älskar dig så där mycket. Rart. Lite tårugg. Vänta. Så här mycket paket har jag fått, vi har inte kommit halvvägs. Min älskling. Jag trodde det här var från Stina, men det var från mamma. Oj, det är tufft. Det här är snöret.